Sådär, varmt välkomna ska ni vara till Solrosen, ett soligt sådant när det drar ihop sig till Division 2-kval. Det är Bollnäs som tar sig an gästande Vigbyholms IK, Viggen, nerifrån Täby, Stockholm. Ursäkta Leo, Viggan, inte Viggen, ja, det är någonting annat. Kollega Peter Axman rättar mig direkt här. Det vi kan konstatera att det är de två lagen som slutade tvåa i Division 3 Södra Norrland respektive Division 3 Norra Svealand. Två lag med lite olika profilen då, om man ser till både vad man gör bakåt och vad man gör framåt, Peter. Ja, exakt. Vi har ju ett lag, Bollnäs GIF, som ju offensivt har enorma kvaliteter, i alla fall som de har visat i Division 3 Södra Norrland. Och nu är det en snäppet svagare serie än de flestas bedömning, men ändå 71 mål har man gjort på 22 matcher. Det är inte kattskit som vi säger där jag kommer ifrån. Å andra sidan har vi Vigbyholm som ju alltså har endast släppt in 21 mål på 22 matcher. Det är ju också en galet bra siffra på den sidan, så att säga. Hållt nollan i 10 av 22 matcher, så det vittnar ju om ett väldigt starkt försvar. Behöver man inte göra så mycket mål framåt heller när man inte släpper in så mycket bakåt. Det är en ekvation som brukar stämma överens ganska väl. Det. Så är det ju. Ekvationen haltar ju mer till Bollnäs fördel, så tillvida, eftersom Vigbyholm bara har gjort, vad är det nu, 45 mål. Bollnäs har gjort 71. Bollnäs har andra sidan släppt in 30, och det är ju också en väldigt bra siffra som ju inte är så långt ifrån Vigbyholms siffra. Så ska man lägga ihop de här två så skulle det vara en liten fördel Bollnäs då. Men då måste vi lägga in parametern Division 3 Norra Svealand, som sagt, som jag har pratat med spelare i Vigbyholm och andra också, och det är ju helt klart att det anses som att det är en betydligt tuffare serie. Vigbyholm tappade till exempel poäng i båda matcherna mot det lag som slutade sist i den serien, och det fanns ju inte på kartan riktigt i södra Norrland. Nej, det var skulle tappa lite bredare spännvidd mellan toppen och botten här i Dalarna, i Gävleborg och Hälsingland. Det man kan säga mer om de här två lagen, det är ju att vi hittar lite hälsingebekantningar även i Vigbyholm. Den här så André Eliasson, känd främst då kanske uppifrån Iggesund, och så Petter Andersson då tidigare med förflutet i ABK och Hudiksvalls FF, HUF. André Eliasson har varit i skadeproblem, men är med på bänken idag i varje fall. Petter Andersson, han startar matchen. Jag tänkte vi kan väl försöka beta oss igenom startelvan. Det enklaste egentligen att börja med hemmalaget, men jag tänkte vi börjar med gästerna. Det brukar vara snällt sådär. Vi har lite svårt att lura ur deras tränare Robert Björken startelva igår. Så vi fick försöka mecka ihop nu här alldeles innan matchstart här. Men man har i varje fall i mål nummer ett Kevin Lund. Sen har vi en högerback i 3 Simon Andersson. En mittback i nummer 17 Marcus Aggebo Karlsson, även lagkapten. Och en vänsterback i 4 Jonathan Westman. En trebackslinja som spelar 3-5-2. Två centrala mittfältare i 12 Petter Andersson och 14 Johan Sedendal Eriksson. Sen har vi en vänster vinge där, 19 Kalle Ringström, på högerkanten 10 Mohammed Diravi. Och sen har vi nog glömt den här, vi hittar på snart den. Anfallare framåt var i alla fall nummer 7 Samuel Östlund och nummer 9 Alex Markart Molin. Och sen den missade femte mittfältaren, den hittar vi väl på så snart när matchen väl rullar igång. Det är så här när man inte får chansen riktigt att starta att hitta på. Bollen är mycket enklare. I mål nummer 20 Anders Alsing, fyrabackslinjen från vänster. 2 Elias Bali, 5 Jens Olsson, 6 Anton Kring och 19 Abel Abraham. 2 defmittar, 21 Oskar Lindsmyr, 29 Jonathan Bereket. 3 offensiva mittfältare från vänster, 13 Ibra Hussein, 16 Hamode Hussein och på vänsterkanten blir det Jakob Ahmed som startar. Det stod valet och kvalet där mellan honom och unge Dildar Setti. Men Setti börjar på bänken. Och sen har vi en ensam spets i nummer 9, Kristoffer Lindberg. Som är även lagets skyttekung så här långt. 19 struta blev det i grundserien. Ja, det är jättebra. Finns ett litet aber i hans stats också. Det är faktum att han alltså gjorde inget av sina 19 mål mot någon av de 3 övriga topplagen. Jag roade mig med att göra en tabell över bara de 4 första lagen i Division 3 Södra Norrland. Hade man gjort en sån tabell efter slutspelad serie så hade Bollnäs hamnat råsist med 1 poäng och 5
14 tror jag det var i målskillnad eller något sånt. Mm. Så att det har ju funnits, det har ju varit besvär mot topplag. Och det är en tråd värd att plocka upp kanske, sett till om man ser kvalitet på serierna. Exakt. Nu är det ju emellertid så, samtidigt ska vi komma ihåg att Bollnäs, speciellt här på Solrosen, har gjort väldigt bra matcher. Jag kommer själv ihåg, jag kan minnas den väldigt klart, den första halvlek mot IK Franke, seriesegrarna, var kanske den bästa halvlek jag sett i Division 3 på många år, och då har jag varit med många år. Så att Bollnäs har visat att man kan vara verksam på den här höjden. Inte minst DM-semifinalen mot Hudiksvalls FF ska vi sent glömma. Där Bollnäs egentligen var värd att vinna den matchen. Höll det hela på en hög intensitet i 90 plus minuter. Och det är vad som kommer att krävas här idag. Om vi tittar på laguppställningen. Ett plus och ett minus ser jag direkt. Eller vet jag sedan tidigare också. Men det plusset är att Elias Borg är tillbaka. Vänsterbacken som tillsammans med sin jämnåriga unge kollega från Ljusdal, Abel Abraham på andra kanten, har gjort en sån fantastiskt fin säsong. Två riktiga fyndlirare som har levererat hela säsongen. Det är väldigt roligt att han är tillbaka. Tyvärr får vi inte se veteranen Simon Sigge Sigvardsson på mittfältet. Det här är ju en match som hade passat honom som hand i handske. Men han drog alltså en ljumske. Han drar grejer. I den åldern drar man grejer. Och på torsdagens träning så knäckte det till en ljumske. Så han kan inte vara med här idag. Jag pratade med honom alldeles nyss och han var väldigt besviken själv. Så att det är den här matchen, typen av match som man vill spela. Mm. Men mot fysiskt motstånd. Det hade ju passat honom jättebra. Nu kommer Oskar Lindsmyr att få den, hans roll. Och se hur han hanterar den då. Domare idag. Håkan Modig. Sköter rättsskipningen. Jag hittade en missade mittfältaren i alla fall. Nummer 15, Hjalmar Torgersson är det i varje fall, som ska in på vågrätt 2 då någonstans. Vilket ger vadå? Ja, vi kan också notera i Vigbyholms IKFF, som är det fullständiga namnet, eller Viggan som klubben kallas, att de har aldrig tidigare varit på en högre nivå än just här. De gjorde sin bästa säsong i historien redan förra året och de slutade på fjärde plats. Nu slutade de tvåa och har gått till det här kvalet, och det är en stor grej för den här klubben från Täby. Det vi kan notera i deras uppställning som man kan vara lite vaksam för är väl nummer 7 Samuel Östlund. Det är ett sent förvärv som klubben plockade in under uppehållet. Kommer ifrån, har spelat Division 1 med Åtvidabergs FF, anrik förening, och han ska enligt uppgift vara en riktigt vass offensiv spelare. Gjorde det viktiga kvitteringsmålet när laget säkrade sin kvalplats i näst sista omgången. Har gjort 4 mål på sina 7 matcher i klubben här på hösten. Såklart en spelare för Bollnäs att hålla koll på nu när vi ser de båda lagen. Vigbyholms IK i vitt och Bollnäs i orange och blått. Gör sig redo för avspark här på Solrosen. Vi har en eftersläntare med vattenflaskor på väg sakta mak över planen. Sen så är vi nog redo. Båda lagkaptenerna Marcus Agebo Karlsson och Anton Kring går igenom förutsättningarna och tonen kanske som domaren vill ha i den här matchen. Vad vet jag. Säga till om vädret. Blåser lite grann. Inte jättemycket. En strålande sol som ligger ganska lite eldagt så här rakt in i både ögon och kamera på oss. Men annars en väldigt fin oktober eftermiddag för att titta på. Förhoppningsvis en underhållande kvalmatch. Bollnäs mot Vigbyholm. Ja, det är som gjort. Det är som gjort för kvalfotboll det här. Nu har ju då Bollnäs alltså valt att förlägga matchen här på Solrosens IP. Den var ju utsatt först till Sävsta Ås naturgräset, och enligt uppgift ska den ha börjat blivit lite släppig, som man säger. Man trycker ifrån på ytan så kan det lossna. Så man valde. Det är en av parametrarna när man väljer att spela här, men det finns andra också. Det är, man pratar med spelarna, man har en taktisk tänk, vad passar oss bäst i just den här specifika matchen. Jag tror att det har spelat minst lika stor roll den här gången. Och från eventuella tittare, hugande spekulanter nere i, som sitter med Vigbyholms färger framför dator eller tv, så har vi några spelare även i bollen så att hålla ögonen på. Närmast här nummer 11, Jakob Aschben, vindsnabb. Och han med bollen nu som ska ta hand om avsparken, nummer 16, Hamoud Hussein. Tekniskt kraftpaket får man väl kalla honom. Onekligen är det så.
Det är en nyckelspelare, men kanske toppforward Krille Lindberg är väl så, någonting kommer ju att bli en prövning för ett bra försvar. Det är ju